Ja, hej. Jag ska bara göra en snabb liten videoklipp här. En liten snabb uppdatering. Men det här med bilden som jag har lagt ut på Facebook, eller den är B12, mekobalamin. Jag vill förklara det lite snabbt. Jag tjatade på min neurolog som har gett mig diagnosen. Han är neurospecialist inom landstinget och har gett mig diagnosen. Jag tjatade på honom i nästan ett år att jag ville ha B12. Men han gick inte med på det. Och när han väl gick med på det, så gav jag han namnet på B12 som heter mekobalamin. Men han hittade inte det i FASS. Och därför så sa han att han skulle skicka en remiss till min vårdcentral. Att de skulle utföra den här behandlingen med B12 för mig. Och han var lite irriterad på mig. Så att antingen så bara skulle jag hålla tyst eller fick jag byta läkare. Och då höll jag tyst, försökte i alla fall. Jag fick svar från vårdcentralen att de hade mottagit remissen från min neurospecialist angående injektionerna för kroniskt trötthetssyndrom. Men det var ingenting som de vedertagligt gör därifrån, sa den läkaren. Och den läkaren rekommenderade mig att söka en psykiatriker för utredning och eventuell behandling. Tillbaka för ruta 1. Men som tur var så hade jag kontakt med kontaktpersonen för RME Öst. Och hon såg hur det var med mig och hjälpte mig att söka fondmedel. Så att kyrkan betalade, gick in och betalade. Så att jag kom ner till Anders på Gota Hälsa i Mjölby. Och där fick jag B12, mekobalamin, injektioner som jag tar själv hemma. Som min läkare inte hittade. Min neurolog. Men jag hittade själv, efter samtalet med honom, eller efter att ha fått remissen, eller efter svaret från vårdcentralen, och de sa att jag inte... Jag tog ingenting som jag gjorde där och han hittade inte den. Då gick jag in själv i FASS. Jag googlade på BHPAN. Eller jag googlade på mekobalamin. Och då kom jag till FASS på BHPAN. Sen så klickade jag på liknande. Någonting sånt där stod det. Och där fanns det. Det här, då fanns inte jag mekobalaminet där. Och tyvärr så fixade inte min hjärna utskriften där. Och jag pajade ihop det lite grann. Men jag kunde i alla fall få ner koden på själva läkemedlet. APL-koden eller vad det heter. Och nästa gång jag skulle till apoteket och tog med mig den. Och de därifrån skrev ut då det här läkemedelspappret. Och alltså jag tappade hakan när jag kollade under användningsområdet. Där stod det. Våran sjukdom som ingen tror på, ingen neurolog har kunskap om eller någon annan i landstinget. Våran sjukdom stod där. Jag tappade hakan. Den hittade inte mitt neurolog. Fast han fick rätta. Jag sa mekobalamin. Ändå hittade inte den. Och jag kan hänga med att den här kan vara behjälplig för många andra. Bara man visar det här för läkaren. Då ser de dosering och allting. Och att våran sjukdom står under användningsområdet. Det här var i mars tror jag, i år. Men jag fick inte det av min neurolog i landstinget. Utan tack och lov fick jag komma till Gota Hälsan. Därigenom på sommaren fick jag veta mekobalamin injektioner. Så, nu tror jag att ni har fått svar på det som var en fråga, lite frågor i kommentarerna. Jag kan tyvärr inte vara inne på Facebook. Men det här tror jag är jättebra. Det är en jättebra grej jag har med sig till läkarna. Där kan de se allting. Varför det används till och dosering. Då kan de inte smita undan. Hoppas allting att det här sprids nu. Det är kanon. Jag vet inte vad jag blir om. Förlåt. Mm. Jag vill så mycket men det känns som bara att jag gör fel hela tiden. Jag är inne i en djup repression och jag känner bara att jag orkar inte mer. Men okej. Okay. Ha det bra, snälla. Hjälp till att sprida den där. Och jag har tyvärr inte kunnat kolla sen. Jag såg bara att det var att den hade kommit med och kommit upp. Trots min dåliga teckning på laptopet och sådär. Ha det bra, fin. Hej.